Välkommen till Oslo Lufthavn. Sängen är väntet, så behöver han bli sittna med sikkerhetsbältet fastspänt. Håll stor rygg och bord i laddad position, håll utgången och nere till en flytta och bagage. Inskilt med sikkerhetsbältet är slukket. Emellan man verkar sikt genom loppet bagagen, slik att ingen bagage faller ut. Och följer fram till 3 till 5, sista 6, sikkert och 5 minuter igen. Det kan jag kan till att du uppmärker området. Vi hoppar att vara fyllning av styrfast och stödlines. Tack så mycket för denna gången. Vi måste snälla igen.